Ja, ska vi se här. Jag önskar hej och välkomna till det här Lunch and Learn-seminariet. And I have a initial question here. Is there anyone here who doesn't understand Swedish? Because we're considering it to have it in Swedish instead, was the request from the lecturer. Okay, then då kör vi på svenska. Tack så mycket. Jag heter Fredrik Andersson och är teamledare för det som kallas för förvaltningsobjektet elärande här på KTH. Som då är en delad aktivitet mellan enheten för digitalt lärande vid institutionen för lärande på ITM-skolan och IT-avdelningen. Och vi är ansvariga för KTHs digitala lärandemiljö. Och vi vill passa på här att ta lite nyheter som vad som händer inom objektet här innan vi börjar. En första sak som vi vill presentera är att vi har gått ut med en betaversion av det här som vi kallar KTH Transfer to LADOC. Och där är det här möjligheten att kunna skicka över betyg som finns i Canvas direkt till LADOC då. Det finns en liten flik i menyn till vänster i Canvas där man kan prova den här funktionaliteten. Så att prova gärna den, och eftersom den är i betastadiet så samlar vi fortfarande in liksom synpunkten på den. Så att testa om den funkar och återkom till oss om den inte funkar som den ska. Sen kommer det även i Canvas under våren att finnas en hel del språkuppdateringar. Det är ganska mycket språkuppdateringar som kommer göras, men att det kommer komma lite löpande, och de här uppdateringarna stäms av med ett nätverk som heter Salsa, som är ett nätverk för alla de lärosäten i Sverige som använder Canvas. Sen håller vi även på att fasa ut lite system här som vi bara kort tänkte nämna. Viris är ett sånt här quizsystem som vi har använt förut, som kommer fasas ut under 2020. Men det kommer ersättas av ett annat system som heter Möbius. Det tror jag vi har informerat de flesta om, men jag tänkte bara kort nämna det här. Och vi har även stängt ner det här systemet som heter Bilda, som var vår tidigare LMS. Och slutligen, det är några få användare som använder det, men vi tänkte bara påminna om att vi stänger ner också Moodle. Det är också ett annat LMS som vi har haft, men vi tänkte bara berätta om att det händer lite saker här. Det går även att använda den här länken, kth.se/forum/new-e-learning, om man vill komma i kontakt med oss. Sen går det även att använda de här adresserna här nere också, e-learning@kth.se och itsupport@kth.se. Lite övrig information är att seminariet kommer streamas och spelas in och sen läggs upp på en YouTube-kanal som man kan titta på det i efterhand där. Men det är bara de som föreläser som kommer synas i bild. Men däremot, om ni ställer en fråga så kommer ni givetvis att höras då, så att ni vet om det. Det kommer gå bra att ställa frågor under seminariet och även i slutet. Invänta då den här mikrofonen så att även de som är med live då kan höra det. Och om man är med online så ska det gå att ställa frågor via chatten. Och slutligen, om ni har några frågor som inte direkt rör seminariet, så går det som sagt givetvis bra att kontakta oss. Men det vi har nöjet att presentera idag, det är att Björn Kjellgren kommer hit från KTH Språk och kommunikation. Och det temat är lärare berättar om pedagogiska lösningar i Canvas. Medan titeln är, vi ska se, då är det ändrat i slutversionen, visst var det så. Vi ska se här. A Tale of Two Courses, Blended Gone Distance heter det. Så med det sagt så lämnar jag över ord och även bild till Björn. Tackar, tackar. Då ska vi se, din tekniska expertis kan möjligtvis fortfarande behövas för att vi ska komma till rätt vy.
Ja, där såg ni den. Ja, tackar. Tills för en och en halv minut sen så var den här presentationen på engelska. Men nu är den på svenska med lite engelska ord på tavlan. Och jag ska säga att jag blev tillfrågad om jag ville komma berätta lite om hur vi jobbar. Och jag tyckte det var väldigt bra, för när vi upphandlade Canvas så sa en del lärare att det vore väldigt bra om vi kunde utveckla kanske någon slags praxisgemenskap, hur man jobbar med de här kurserna. Dels för att vi ska kunna lära oss själva, och sen för att studenterna inte ska behöva liksom lära sig ett helt nytt tänk varje gång de byter kurs. Så blev det ju inte riktigt, utan nu lär vi oss inte så mycket av varandra som vi skulle kunna, och studenterna får ofta lära sig liksom så här ett helt nytt sätt att jobba med kurserna varje gång de möter en kurs. Men det här är i alla fall lite ett tillfälle då att visa två stycken kurser, och visa att inte heller på där jag arbetar så har vi utvecklat någon praxisgemenskap, utan vi arbetar också med olika lösningar. För jag tänker berätta då om två olika kurser. Och jag ska säga redan här att jag är examinator på den ena, och den andra är jag helt oskyldig till. Men det är inte jag som har huvudsakligen tagit fram någon av kurserna, och jag undervisar inte heller på någon av kurserna. Utan jag är kanske här då som enhetens representant, får vi säga. Men för er som inte känner till oss så väldigt mycket, så ska jag bara säga några ord om språk och kommunikation som vår enhet heter. Det är en enhet här på ITM-skolan, avdelningen för institutionen för lärande. Och vi har ungefär 3500 studentplatser per år fördelade på ungefär 50 kurser. Med några få undantag så är det bara helt valfria kurser som vi erbjuder. Och vi har studenter från alla ställen där KTH har studenter, skulle jag våga påstå. Och vi har studenter från nära nog alla ställen där KTH håller till också. Det mesta av vår verksamhet sker här på KTH Campus, och därför så har vi väl relativt sett få studenter till exempel från Södertälje. Men vi har aktiviteter där också, inte i form av kurser, utan vi har ganska mycket så här uppsökande verksamhet där vi kommer ut och håller i seminarier eller håller i kamratgranskningssessioner eller håller en enstaka föreläsning om skrivande till exempel. Och som ni ser, vi har svenska, och det är framförallt då svenska som främmande språk. Det utgör ungefär hälften av vår verksamhet att ta emot internationella studenter och ge dem svenska. Och vi har också ansvar för KTHs dubbeldiplomprograms språkdel. Kurser i engelska, franska, tyska, spanska, japanska, kinesiska, retorik, tekniskt skrivande, interkulturell kommunikation och en del andra kommunikationskurser. Och jag ska också, ni ser det, including staff, så vi har också hand om KTHs språkutbildningar för personal. Viktigast av dem då språkkurser i svenska för internationell personal. Men kontexten som de här två kurserna som jag ska prata om idag, det är då engelska för internationella och svenska studenter, och sen KTHs certifikat för global kompetens. Och det har varit en resa från klassrumskurser, som vi traditionellt har ägnat oss åt, till blandade lärmiljöer. Och just den här terminen så är båda kurserna helt online, utan fysiska träffar. Det är två kurser då som vi ska titta på, LS1415, English for Academic Studies, och LS1600, Intercultural Competence. Så vi ska titta lite på bakgrunden och vad som skiljer, och titta in i dem lite, hur de ser ut. Och sen så har vi ju väldigt mycket frångått det här med föreläsningsformat överhuvudtaget i undervisningen. Så jag hoppas att jag kan fatta mig tillräckligt kort för att vi också ska kunna ha lite diskussion och tid för frågor och sånt där. Men ni får naturligtvis gärna avbryta mig. Jag ska säga att det här är en del av då
så här, en längre rörelse som är inte bara de här kurserna. Det här är de två kurserna som nu är helt online för oss. Vi har en tredje kurs också i nybörjarsvenska som är helt online. Med ungefär 100 studenter om året. Men redan för en 6-7 år sedan så såg vi oss tvungna att börja digitalisera våra kurser mycket mer än vad vi hade gjort tidigare. Där vi hade ju ett gammalt LMS som hette Bilda, som de flesta av er kommer ihåg. Och där hade vi företrädesvis bara använt det till att lägga upp information så att studenterna kunde ladda ner det. Och vi använde det knappt ens för inlämningar och någonting. Men när vi då såg över våra kurser, vilket vi gjorde i ett så här kursreformspaket som vi tog oss igenom på ett år, då tittade vi också på liksom, vilka delar av det här kursmaterialet kan studenter ta till sig i förväg, vad kan göras online och så vidare. Så vi hade investerat ganska mycket i det här redan innan Canvas. Och som vi kommer att se i den ena av kursen, så vi ska också titta lite så här för- och nackdelar med Canvas, tänkte jag. Engelska för akademiska studier. Den utvecklades av ett konsortium, ett företag som heter Epigeum, som var en avknoppare från Imperial College från början. Och där vi då fick ett erbjudande om att ingå. Som ni ser här så är det ju företrädesvis brittiska universitet, vilket också speglar lite innehållet i kursen. Men det finns också från Australien, Sydafrika, Holland, Österrike, Malaysia, Norge och Italien. Så det här är också ett exempel då på hur man kan jobba med kursmaterial framtaget i samarbete med andra. Och vi fick då möjlighet att vara med i det här konsortiet och vara med också. Och vi hade en av våra lärare i engelska, Jamie Rinder, som också var med och jobbade som granskare av det här arbetet. Interkulturell kompetens, den kursen, den togs också fram i samarbete med externa aktörer då, i det här fallet ett konsultföretag som heter Synergizer, som är baserat i Göteborg och som till största delen är ett enkvinneföretag. En lärare som heter Arena Ipanova som vi kommer att möta om en liten stund. Och det är då del av KTH, det är den första delen av KTHs certifikat för global kompetens som etablerades hösten 16 och gavs första gången hösten 17. Och certifikatprogrammet, eller certifikatet ska jag säga, består av tre delar, två kurser med en internationellt utbyte i mitten. Och det kan vara utbytesstudier eller praktik eller minor field study. Och är man en internationell student så går det bra att ta det här också om man är här. Och då är tiden i Sverige som är då tiden utomlands. Och sen så får man ett tidigt diplom när man tar examen. Och den första kursen är, för att ta certifikatet, då måste man då ta examen från KTH. Men den första kursen, den vi ska titta på, den är öppen för alla studenter. Och de har fungerat ganska bra. Så om man tittar på antalet studenter här, lite ihoptryckt för att få samma skala här. Nu ska vi se, nu skulle jag behöva någon pekare, men tro mig när jag säger att, ska se, jag kan inte ens få in mitt hänger. Den lila, väldigt starkt uppgående linjen där, det är den kurs vi ska titta på, L1600 interkulturell kompetens. Och i det här fallet ligger den tillsammans med andra grundutbildningskurser i kommunikation, som ingenjörsmässigt skrivande, en obligatorisk kurs i datalogi där uppe och sen lite andra kurser. Här är kurserna som vi erbjuder inom engelska, och där är den här kursen vi ska titta på, English for Academic Studies 14-15. Det är då den här orangea pilen som reser sig som en glad giraff här ovanför alla andra kurserna. Så för oss har det varit väldigt bra kurser. Och vi antar att det betyder att det också varit väldigt bra kurser för studenterna. För de är ju valfria, så i likhet med de flesta andra våra kurser så får vi studenter genom att några går kursen och sen berättar för kurskamrater att det där var en bra kurs. Genomströmningen är också bra. Interkulturell kompetens
bättre. Det här är period 1. De här kurserna ges, ska jag säga, varje period. Så de ges 4 gånger om året, båda två. Och interkulturell kompetens är då 4,5 poäng, så den är lite tyngre, men den har större genomströmningsgrad. English for Academic Studies, ungefär 80%. Och vi utvärderar den förstås med KTHs LEQ, den här lärmiljöenkäten. Och vi får inte alls så många svar som vi skulle vilja få. Och vi tror att det delvis beror på att studenterna har ganska mycket tillfälle att redan online göra utvärderingar och ge oss kommentarer om kurserna. Vi har också mittkursutvärderingar av dem. Men ja, för er som har sett såna här förut då, så ska ju cirkeln vara så rund som möjligt i idealfallet. Och sen så är den inte alltid det. Vi ska inte gå in och titta på det, men till exempel så kan vi återkomma till exempel den här engelska kursen där studentinteraktionen online är rätt begränsad, och då är det ju svårt att säga att man fick väldigt mycket feedback från varandra. Och vi har provat med lite färre variabler och ja, vi blir ungefär lika kloka på de bägge två. Där är, nu har jag inte skrivit ut vad det är för någonting. Det där, den är interkulturell kompetens, och det där är engelska för akademisk studier, och samma sak. Och nej, och tvärtom. Och här är engelska för akademiska studier till vänster, och sen så interkulturell kompetens när vi provar den här nya 6-frågemodellen. Och nu har jag tyvärr bara representativa exempel på studentfeedback från LS1600. Och ni behöver inte nödvändigtvis läsa de här, utan poängen är väl att när vi samlar in fritextsvar också, när de ger oss feedback på i den här kursen webbinarier, och jag har inte rensat ut liksom de arga kommentarerna, utan det är ganska representativt, så är de nöjda och tycker att det liksom är en kul kurs som de kommer ut något omstöpta ifrån. Men nu ska vi se här om tekniken är med oss. Då ska vi titta lite på hur den här ser ut. Och nu är det ju som så att nu är det som så med GDPR och sådär, att det riktigt roliga i kurser som är online, det är ju att se vad studenterna gör. Och det kan jag då tyvärr inte visa, för här har jag gjort en speciell lunch and learn-kopia av kurserna där alla studenterna har försvunnit för att det ska bli så här datatryckt och så vidare. Men nu behöver jag nog expertisen kanske för att visa mig hur jag gör. Kan det där funka, tro? Ja. Bara försöka skruva ner den lite så den blir lätt. Så det där ser ju någorlunda rimligt ut. Vi ska gå till modulerna för att få en överblick. Den ser ut. Så den börjar med, som vanligt, med kursbeskrivningar. Och den har också ett speciellt stycke om vad vi förväntar oss av studenterna i kursen. Och vad studenterna kan förvänta sig av oss som lärare. Det finns ett litet föredömligt skrivet av de som gjorde det, ett stycke om hur kursen har utvecklats de sista åren. Och sen så finns det 6 olika subkurser. Så den första kursen då, den heter Preparing for a New Academic Culture. Och som ni kommer ihåg så utvecklades den här konsortium där de flesta universitet som deltog var brittiska universitet. Och de brittiska universiteten, som ni säkert också vet, de tar emot väldigt mycket, framförallt kinesiska studenter. Kanske inte just de här veckorna, men i allmänhet. Så när de gjorde det här så hade de väldigt mycket nykomna kinesiska masterstudenter i skallen. Det finns inga speciella referenser till Kina eller liksom så här, ja, det här, tänk på det här om du kommer från Kina. Det är inte så. Men vi tror att det var nog det här de hade i skallen mycket. Och vi har fått feedback från en del svenska studenter som då tycker att ja, det här känns lite som så här,
jag har ju varit här i 3 år och vad då komma till en ny akademisk kultur, det är ju liksom, jag är ju kvar på KTH. Så allt i den här, men det är också någonting som vi berättar för de här i inledningen. Och sen har de, så det finns då 6 subkurser, Academic English, Features of Academic English, ska vi se här. Och sen så ut, så slutar varje kurs, vi ska titta på assessment och sånt där, men varje kurs slutar med en resursbank med länkar och tips på litteratur och sajter som är bra för just de här sakerna. Och vi stänger inte ner den här kursen, så när studenterna har gått klart kursen, då får de vara kvar i Canvas så att de ska kunna använda just de här resursbankarna. Så att de inte liksom behöver känna tvång att de ska liksom behöva ladda ner allting. Och sen så finns det alltid en end of course quiz. Och de flesta av de här 6 subkurserna, de examineras för your choice activity. Vi ska titta på det. Och där de får välja en av flera möjliga aktiviteter som de ska ladda upp. Och sen en sån här quiz. Och quizen, den ska de klara med en viss procent. Men de får göra om den hur många gånger som helst. Så har vi, ska vi se här. Types of Academic English. Vi behöver inte gå igenom kanske precis allting. Core Academic Language. Academic Identity. Evaluating and Questioning. Och Optimizing Your Learning Strategies and Self-Evaluation. Så det här är ju en Academic for Academic Studies. Det är en kurs som inte lär folk engelska. Liksom, engelska ska de kunna. Men däremot så får de naturligtvis många chanser att förbättra sin engelska. Framförallt så är det liksom att den ska hjälpa dem från övergången till någon slags vardagsengelska till akademiska engelska. Och samtidigt hjälpa dem att studera på ett bättre sätt och mer genomtänkt sätt. Och det finns alla möjliga. Och sen finns det en Punctuation Technical English, en speciell session som vi lagt in där. Kan vi se här och vi kan visa och hinner visa. Så de har ganska klart vad de ska göra. Det här är den kursen då som går just nu. Så i min kopierade kurs har jag redan missat en hel del saker som jag borde göra. Men då ser ni att det finns end of course quiz och sen your choice activity där. Och sen så finns det här finns det då flera som de kan lämna in när som helst. Och nu ska vi titta på hur det ser ut in i en sån där, tänkte jag. Vi kan hoppa över den här första med kursbeskrivningar och gå till den här andra. Så det här är det då som är speciellt och som är delvis ett av problemen med det här. När vi fick det här, vi var ju som sagt med och utvecklade, men vi fick det då som komprimerade filer, HTML. Och sen laddade vi upp det där. Och i våra KTHs förra LMS då fungerade det där bra, för då kunde man klicka på såna där sidor och så expandera dem. Men Canvas fungerar inte på det sättet. Så vad de får göra väldigt mycket i de här kurserna, det är att de får rulla i de här fönstren. Och vi har försökt prata både med konsortiet om de kunde hjälpa oss och med Instructure, men vi har inte lyckats hitta någon lösning. Och då börjar det med att tala om vilka som har gjort det kursen. Och det är för det mesta här så är det, här är det 12 personer som varit med, men en del är kanske 4-5. Så finns det learning outcomes och det finns core structure. Och core structure här, det är då den här subkursen som man pratar om. Där är supporting institutions då, de som jobbade med det. Och på alla de här så kan man också ta en sån här text print version så att man kan få det bara som text allting, och sen så kan man då skriva ut allting om man skulle vilja göra. Antingen skriva ut det på papper eller skriva ut det som en PDF-fil.
Sen finns det en liten klocka där som ungefär ska indikera hur lång tid de här aktiviteterna tar. Men det har vi fått feedback på att det där kan nog ta både kortare och längre tid beroende på hur man är. Så vi ber numera studenterna att bortse från den där klockan. Men så här så kommer själva lärandet, och det är fortfarande så att det är lite svårt att läsa. Ska vi se. Man kan se. Så ska jag klicka man sig runt här. Och det finns också, ska se var de kommer bara. Det finns också en hel del interaktiva saker inbäddade i de här då. Det finns så här, potentiellt svåra ord finns förklarade. Och så här så finns det såna här vanliga multiple choice frågor inlagda. Och jag kan se om det fungerar tekniken. My average day at university is full of different people talking to me and sometimes talking at me. So the first thing that happens is that the security guy asks me to see my ID. Every day, always the same thing. ID please. Then I usually see my friends from the course when I get my morning coffee. How was your weekend, Anna? Have you started your case study yet? The guy who serves coffee is... Och det finns ett transcript också om man skulle vilja läsa det. Och så finns det en fråga. How many different types of listening does Anna experience? Och sen så kan man då skriva in någonting. Och så får man feedback på det. Som då är inte är så adekvat om man bara skriver in mumbo jumbo där. Men... Och det finns länkar för mer information. Och som sagt att... Och sen finns det en sån här portfolio activity. Och det här är en sån här aktivitet då som är en av de här som de kan välja som your choice activity. Think about the situation in which you find it difficult to understand spoken English. What could you do to improve your listening skills so that you feel more confident in this situation? Use the attached worksheet. Och då får man ladda ner den här. Den dyker upp. Då får man ladda ner den här och sen så laddar man upp den då under assignments, under de här your choice activities. Och det här är någonting som vi fått väldigt positiv feedback på då, att studenterna, trots att det liksom är väldigt linjärt och man liksom är tänkt att de inte bara, precis som i många distanskurser, kan strukturera sina studier själva, utan också att det finns utrymme att svara på olika saker och göra olika saker. Och jag ska se här om jag... types of listening. Vi ska snart hoppa över till den andra. Så det finns, ni ser, det finns mycket både videoklipp och ljudfiler. Och någonstans här finns det också vänner från KTH som har ställt upp och intervjuats för det här. Men... Låt oss hoppa till nästa kurs medan tid är. Och då har vi den, ska vi se. Då har vi den här. Oops. Då ska vi se här. Och, eller nej förresten, vet ni vad vi ska göra? Vi ska innan vi, ska vi se. Innan vi går till den kursen ska ni få möta våran huvudlärare på den. Ska vi se. Alena Ivanova som presenterar kursen så här, hoppas jag. Okej, det där var ju bra förutom att ni inte ser det. Teknikens under hela tiden. Kan vi se, vi kan... Ja, kan vi se. Kan vi få lite experthjälp här?
Bägge två är helt online. Och bägge två har vi tidigare haft Blended. Så vi har haft det här materialet online, men sen har vi haft seminarier. Och den engelska kursen, där hade vi då extra uppgifter som de jobbade med på seminarierna. Och den, då hade vi den som en 7,5-poängskurs. Men sen så upplevde studenterna att det, och vi fick signaler om att det fanns behov just av mindre bitar för studenterna att ta, eftersom våra studenter som regel läser fulltid i sina program vid sidan av. Så då kapade vi av dem, och vi har inte haft så här väldigt mycket ledsna studenter efter det. Nu ska vi se. Här är en hälsning från läraren då, innan kursen, så den här ligger inte i kursen. Kan man få, ja precis, kan man få lite högre ljud, tror jag. Ja, då gör vi så. Happy time of the day. Whether you've already taken decision to enroll to intercultural competence course or still thinking about that, my mission at this point is to bring more clarity in relation to the course format. I am Elena, and I am here to make your life a little bit more challenging, exciting, and stretch your comfort zone. All with the help of this course. The intercultural competence course is run in a blended learning mode, meaning that all in all, this is a dynamic fusion of interactive webinars, self-study, discussions managed in online and face-to-face mode. We are currently digitalizing the course and are excited to offer you a learning experience which is different from a regular classroom. Exciting, challenging, and allowing you to grow personally and professionally. So the course sessions will be run in the form of interactive webinars. You will have discussions with your peers managed in online and face-to-face mode. And the course provides practical assignments so that you can develop skills which are relevant, useful, and valuable, not only for the university environment and for this course, but for your future life and career. Are you up for taking on this challenge? Warm welcome to Intercultural Competence course. And we are happy to support your motivation and interest throughout the course. And you yourself is the main driving force for this journey to become your personal success. See you in the course. Bye bye. Ska vi se om jag kommer komma åt. Nej, inte den. Där. Och varför jag ville visa den där är därför att den Lena är väldigt, hon är väldigt påtaglig i den här kursen. När vi gick från, vi började med att ha seminarier. Och som hon sa, började med att säga att den är blended mode. Och det var den verkligen. Det var blended, men det var med ganska få tillfällen. Och det var av samma skäl som många av våra kurser ligger kvällstid och sånt där. Vi har ju studenter från många program. Och då gäller det att lägga dem på tider där det fungerar för folk. Och det är väl en av förklaringarna till att den här engelska kursen har gått så bra. Just att ja, om du får studera när du vill, då krockar det sällan med ditt schema. Och i fallet med interkulturell kompetenskursen, då har vi ytterligare en försvårande omständighet, och det är det att Alena bor i Göteborg. Men en av hennes styrkor är att hon också jobbar professionellt med företag, och det gör hon inte bara i Göteborg, utan det gör hon över hela världen. Så en termin då var hon i Malaysia, och en annan gång var hon i Sri Lanka, och då provade vi med att ha provade vi att ha seminarier med lärarassistenter, men nu provar vi med att ha webbinarier istället online, och jag tror att det fungerar ganska bra. Och vad vi var oroliga för när vi satte ihop den här kursen, det var just att studenterna inte då skulle känna den här liksom gemenskapen eller inte få någon kontakt med läraren. Så Alena har jobbat väldigt mycket då med att dels hålla ganska kontinuerlig kontakt via såna här veckobrev där hon kommer med tips och uppmuntrar och liksom hittar nya grejer och skickar ut. Och sen också att hon kommunicerar ganska mycket via inspelade videos. Så redan
Redan här i course overview så finns det, vi ska inte lyssna oss igenom den, men så har hon spelat in hela. Så har de spelat in hela introduktionen till kursen. Den finns sen liksom att läsa på papper också och man kan ladda ner allt det här. Men det är ganska mycket sånt där. Och just den här kursen jobbar väldigt mycket med att studenterna ska bygga upp en större förståelse för sig själva som kulturvarelser. Så det är ganska mycket reflektion i den. Och där tror vi att det är viktigare just att man känner ett förtroende i att det finns ett klimat där man vågar berätta om saker och ting. Och det verkar fungera. Den här kursen också, jag ska säga det att den engelska kursen, den får väldigt mycket beröm av studenterna därför att den får väldigt bra och snabb feedback från de lärare vi har. Vi har ganska mycket studenter så vi delar in dem i sektioner. Och sen så har vi olika lärare som tar på sig och de lärarna, de jobbar här eller de jobbar hemifrån. Vi har några lärare som bara jobbar hemifrån. Och då får de det som kommentarer på deras engelska när de lämnar in. Och i den här kursen så är det, de får dels det, de får kommentarer av läraren, men det diskussionsforumet spelar också mycket större roll i den här kursen. Och nu finns det ju inte, nu finns det ju tyvärr inte så himla mycket diskussioner att titta på, inga alls faktiskt. Men det börjar redan med att de innan kursen startar så ska de lämna in en liten uppgift där de berättar lite om vad de vill och vad de tycker och vem de är och sånt där. Och vi uppmanar dem att ladda upp fotografier för att man ska få en känsla av vilka människor som finns här. Och en av de här uppgifterna där vi just försöker få dem att kliva ur sin komfortzon, det är att de ska hitta en life advisor, en mentor. Och då ska de hitta då någon som de absolut inte känner. Och hälften av övningen den går ut på att liksom lära dem att ta kontakter med folk som är helt okända. Och då finns det också en sån här support group. Så då ska de liksom så här, hjälpa varandra. Så prata om hur de tänker på det här och sen så ska de ladda upp det. Och sen så ska de också ge kommentarer då på varandras funderingar på vad som kan vara lätt och svårt. Folk som inte har LinkedIn till exempel för att hitta dem, de kan då hjälpa varandra med fördel. Och en hel del av de här diskussionerna då, de sköter studenterna helt och hållet själva. Men de är sånt som de måste göra. Och sen har vi just den här terminen så har vi en teaching assistant, en doktorand som kollar att det är schysst, vilket det hittills alltid har varit, så att det inte är någonting som behöver liksom så här anmälas. Men också pushar dem i studentgrupperna. Vi har delat in dem i grupper så man diskuterar inte med alla utan man diskuterar fortfarande i en grupp med ungefär 10 personer. Att man pushar dem som inte har kommit igång att sätta igång. Men, ska vi se här, innan vi alla behöver rusa iväg då, så kan jag bara byta till den här som är själva summeringen. Så de är olika de här kurserna, trots att de ju kommer från samma enhet. Men de är båda exempel på vad vi tycker har varit väldigt givande samarbete med externa partner. Och de är också exempel på vad som fungerar och vad som inte fungerar i Canvas. Och en hel del av det är ju lite så här irriterande att man inte kan expandera fönster. Att när Alenas videos måste alltid öppnas i en ny ruta för det blir felmeddelande om man inte gör och sånt där. Men andra saker som själva strukturen och hur man tydliggör den och diskussionsforum och sånt där, det funkar bra. Och båda två kurserna fyller uppenbarligen då ett behov av kortare och flexiblare utbildningar för just våra studenter som läser dem vid sidan av sina vanliga utbildningsprogram. Och båda kurserna har ju naturligtvis då att det är väldigt viktigt med att det är en klar struktur i kurserna, att man liksom förstår hur de fungerar väldigt fort
och att instruktionerna är tydliga. Båda kurserna har också diskussionsforum där man kan posta frågor om liksom, hur gör jag det här och är det här meningen att det ska vara så här och sånt där. God kommunikation inom kurserna är lika viktigt. Och att ha väldigt bra lärare. För när vi tittar på utvärderingarna, våran utvärdering av studenterna, det är ju så att säga, liksom, klarar de kursen eller inte? Men, och det gör de ju, så det är ju bra. Men vi är också väldigt glada över att vi ofta får positiv feedback om de bra om de bra lärarna som vi har. Så det är helt klart att lärarnas vikt blir inte mindre för att man har dem online, utan kanske snarare ännu större. Eftersom det enda kontakt studenterna får med dem kan vara via de här meddelandena eller videosnuttarna. Det var allt. Eller det var ju inte allt jag hade kunnat säga, men det var allt jag hinner säga. Så, ja, tack. Ska vi se om vi har en fråga här borta. Börja med den. Då undrar jag om interkulturell kommunikation som Alena är då liksom läraren och det, hon ger den varje gång. Men hon har ändå en massa färdiginspelat material. Men gör hon några nya kommentarer eller nyinspelningar? Eller är det de här veckobreven så att känner att hon är aktiv och reagerar på vad studenterna har gjort? Det där är lite intressant. Som examinator och också hennes studierektor så uppmanar jag henne att recycla sitt material. Liksom, och så här, men du, tänk på när du spelar in det nu att du inte gör några referenser som gör att du inte kan använda det nästa kurs. Och det lovar hon alltid att göra och är väl ganska bra på att göra det. Men likväl så är det ofta ett nytt videomaterial för att hon läser nya saker eller tänker. Eller liksom, ja, studenterna uppfattade inte riktigt det där, så det är väldigt mycket nyinspelningar ändå. Och det är samma sak. De här veckobreven, en del saker är ju liksom så här påminnelser om vad, liksom så här, vad det är dags att göra och så där. Men hon är en aktiv lärare i ämnet också, så det är liksom där nya grejer som poppar upp där. Saker och ting som man hittar som hon tycker kan vara intressant. Och precis som i den här engelska kursen så finns det mycket så här, för dig som är intresserad och vidare läsning. Så det är uppenbart att på det sättet så är det ju ganska enkelt att göra såna här kurser så att studenter som snabbt kommer igenom det man måste också har saker och ting som de kan fortsätta titta på. Bra. Jag har en fråga här också. Hejsan, Mats Lexell. Jätteintressant hör du. Men hur är det? Finns det möjligheter att se det här som lärare här på KTH? Har jag möjlighet att gå in och titta och lära mig av vad du har gjort och vad ni har gjort? Det här går liksom så snabbt de här 30 minuterna. Ja, nej. Det är ju som jag sa där i början att det är ju tyvärr så. Och naturligtvis är det som så att lärare kan ju öppna upp kurserna. Man har ju en möjlighet att göra kurserna så här privata, eller man ska säga då, där bara lärarna och de studenterna som ligger i kursen har tillgång till dem. Och sen så kan man ju öppna upp dem så att vem som helst med KTH-ID kan komma in i dem. Och sen så kan man öppna upp dem så att vem som helst i hela världen kan komma in i dem. Och det finns säkert något exempel på kurser som, eller det finns exempel på några kurser som ligger öppna för alla på KTH i alla fall, men de här kurserna hör inte till dem. Och det är ofta liksom frågor som, vad blir det för konsekvenser då om alla kan se det här och vad kan de se? Och det är väldigt mycket osäkerhet. Och den som är lärare på en kurs, alltså, om du kanske vill som lärare gå in och titta på vad det här är, men vem vet om inte du har någon, om du inte är doktorand, men säg att du är doktorand och sen nästa gång tar du den här kursen och sånt där. Så det är många sådana där frågor tror jag. Och sen den här traditionella olusten över att liksom så här, åh gud, vem vet liksom så här, vem vet vem som tittar. Men det är ju naturligtvis synd. Så, jag tror vi har en fråga online också här från chatten.
Hej, tack Björn. Det har varit tittarrekord på streamer också. Jätteroligt. Mycket diskussion och frågor. Två frågor som jag tänkte ta här. Dels undrar man i vilket verktyg du har byggt allt det här med flikarna och så vidare. Man pratar om författarverktyg kanske. Hur har du gjort en sån imponerande snyggt innehåll? Ja, och det rör ju då säkert Epigeum-kursen. Och det måste jag säga, det vet jag inte riktigt. Den är kodad i HTML, de sidorna. Så det går ju att göra och vi har ju fått dem som koder. För någonting som jag inte hann visa men som är bra med det här, det är ju att vi kan gå in då och vad ska jag säga, anpassa det lite till KTH. Så vi kan liksom byta ut länkar. Så här, när det, kurspaketet kom, då kom det liksom så här. Här lägger du in länkar till ditt universitets regler om plagiat och studentärlighet och sånt där. Och här lägger du in länkar om ni har något writing center och sånt där. Så, men vilket, nej det vet jag inte vilket program tyvärr. En fråga till. Hur har studenterna upplevt kursen? Det ser ganska interaktivt ut och det skulle vara intressant att tänka på hur statistiken ser ut kring aktivitet i kursen. Ja, det har jag tittat på för interkulturell kompetens och då har jag mest konstaterat att det funkar. Studenterna är aktiva när de ska vara aktiva. Det, liksom, det blir en så här graf på aktiviteter kan man ju få ut i Canvas. Så man kan ju se att det liksom funkar på det sättet. Och båda kurserna, eftersom de bara är en period långa eller korta, så är det ju ganska snabbt så där att det liksom så här, här ska du ta dig igenom så här första veckan och här ska du ta dig igenom andra veckan. Och de flesta lyckas med det. Så nej, men det funkar bra. Det funkar bra. Så vi håller på att avsluta, men vi tar en sista fråga här. Jo, om vi inte kan titta på exempel, alltså hur får vi då till ett kollegialt lärande om vad som funkar och inte funkar? Om vi inte kan titta på några exempel på andra kurser, hur får vi då till ett kollegialt lärande? Ja, det tycker jag är en bra avslutningsfråga som alla kan gå hem och fundera på. För som sagt, att när vi började med Canvas så var vi ju en grupp lärare som tyckte att det var ganska viktigt det där. Men liksom av olika skäl så blev det sen inte så. Och sen är det naturligtvis som så att det är ju delvis, det här kan man ju säga, det här är väl ett sätt att göra sådana saker, även om det är naturligtvis ingen som liksom så här hinner liksom ta till sig detaljerna eller se exakt hur det var gjort i Canvas. Men det här är ju ett av få exempel på det. Vad man kan göra, det är ju att man helt enkelt kontaktar folk som har kurser som verkar intressanta och sen så här, frågar dem, kan inte jag få läggas in som observatör i din kurs eller i en föregående kursomgång? Och liksom, eller, det kanske man har tid, men då blir det där med tid också. Säg att vi skulle ha tillgång till, nu finns det säkert folk här i salen som vet exakt hur många kursinstanser som finns på Canvas, men de är ju liksom redan, 11 000. Man har ju ganska begränsad tid att liksom så här själv gå liksom slösurfa bland de här 11 000 kurserna på jakt efter vad som eventuellt skulle kunna vara intressant. Så ja, det är en fråga som vi kan fortsätta fundera på, ja. Misstänker jag. Ja, men det är en fråga vi som jobbar med hela det här på KTH kan ta åt oss och jobba vidare med också. Så att, bra inspel i de frågorna som rör det vi jobbar med. Så att, men nu får vi ta runda av. Men du är kanske kvar och svara på frågor om det är någon mer som har frågor sen när vi har avrundat. Ja, då, jag är kvar och plockar ner datorn och sådär om ni har några undringar. Ja, absolut. Tack så mycket Björn. Tack för idag.